Lyssna till mig och till Gud. Den som tror och blir döpt kommer att bliva frälst. Giftet sätter sig i halsen först. Inälvorna förtvinar. Avföringen svartnar och bölderna sprider sig. Det kommer att stinka omkring er. Ni kommer att brinna som trä. Och lika säkert som att solen går upp kommer ni att dö! Vi har en djävul ibland oss. Som sprider smuts i vår rena, fina stad. Vi kan inte lita på falska profeter som... Vi måste agera! Vi måste stoppa festen innan han slår till! Requiem, Artman, nej, stå mig, nej!